Hej, här sitter jag och provkör ett lok på Trondheim. Jag håller på att kontrollera att alla växlar och växelmotorer fungerar som de ska och att det är ström överallt. Ja, DCC är ju jättebra och underbart, men om det är så att lok och räls inte trivs tillsammans, då blir det ju inget bra. Hej och välkommen till Kent H0 och jag heter Kent Berger. I förra delen så la jag all räls på Trondheim och i den här delen så ska jag lägga alla kablar och jag ska installera växeldekodrarna till de 9 växlarna. Jag utlovade i förra delen att jag skulle också bli klar med vändslingan, men tyvärr, det har inte hunnit gott helt enkelt. Utan jag tänkte så här att vändslingeautomatiken och det som hör där till, det kommer jag ha ett helt avsnitt om. Och då lägger vi det på novemberavsnittet. Så om du blir besviken nu och du hade sett dig fram emot att det var vändslingeautomatik den här delen, så jag säger bara ursäkta och förlåt. Men jag hann helt enkelt inte. Och filmerna blir ju alldeles för långa om det är så att man ska ha med allting också dessutom. Har jag ju faktiskt kommit på nu då och listat ut. Saker och ting tar längre tid än vad man tror. Men först vill jag visa, det här har jag gjort hittills.
Innan jag monterar en servomotor så testar den först så att den fungerar som det ska. Och då använder jag en sån här testare, en servomotortestare. De finns att köpa på Amazon för strax över 100 kronor. Den här klarar av att hantera 3 stycken servomotorer samtidigt, men jag behöver bara testa en i taget just nu. Jag stoppar in servomotorns kabel och nu är den ställd på manuell. Det är den lampan som lyser. Det innebär att nu när jag vrider på den här vridpotentiometern så kommer jag att påverka servomotorn så att den kan gå till respektive ändläge. Sen kan jag då välja auto och då kommer den automatiskt att gå till respektive ändläge. Sen finns det en bra funktion här och det är att ställa den här i centerläge, och då gör jag det genom att ställa den på neutral. Nu har jag centrerat den här. Det innebär då att nu kan jag sätta på den här servomotorarmen. Och nu har jag redan förberett den med den här växelförarpinnen. Nu är det inte säkert att den här går att sätta exakt i mitten, men nästan i mitten. Det är ju spår. Så. Nu hamnar inte den där exakt i mitten, men det gör inte så himla mycket, utan jag kan ju justera det sen med programvaran. Som drivning till mina servomotorer ska jag använda den här servodekodern ifrån MGP. Den kan hantera 5 stycken servomotorer och den kan också hantera polvändningen på 5 stycken växlar via de här reläerna som sitter där. Den här ansluts via Loconet, men kan också jobba självständigt. Om du inte har Loconet, du har inte någon central med Loconet eller så, då kan du också ansluta en speciell dosa som finns att köpa på Mullehem som du kopplar upp via blåtand. Och den dosan ansluter det här på Loconet. Och det är för att kunna konfigurera upp den här dekodern. Man måste ju göra det via en speciell programvara, göra vissa inställningar och så vidare. Man kan bestämma här om man ska antingen ansluta 5 volt in för att driva kortet, eller så kan man ta strömmen helt enkelt ifrån den här Loconet. Men har man väldigt många kort, då ska man inte använda Loconets strömmatning, för då kommer inte den strömmen förmodligen att räcka till slut. Utan då kan det vara bra att man separat ansluter 5 volt. Här kan man också ansluta knappar ifall man vill styra de här växlarna. De här ingångarna, de kan också användas på annat sätt ifall man har sensorer eller annat för att styra när växlarna ska slå till och så. Här kopplar man in ifrån rälsen strömmen och här tar man ut då till växlarnas hjärtan. Det som jag brukar använda grön kabel till ansluter jag här alltså. Innan jag ansluter kortet till anläggningen och kopplar in växelmotorerna så vill jag göra en grundinställning på kortet för att säkra växelmotorerna, och vad det innebär ska jag visa snart. Och för att göra det så ska jag då köra igång kortet och stoppa på lite ström. Och då använder jag i det här fallet så tänker jag bara strömmata via då den här Loconet-bussen. Så, när allting är okej, då lyser den här gröna lysdioden. Då är kortet igång. Kortet har redan en programmerad grundinställning, men vi måste ändra kortets adress till att börja med. För just nu så har det här kortet adress 35, vilket alltid de här korten har som grundinställning. Och alla kort som man har ansluten till sin anläggning måste ha olika adresser. Annars blir det ju kollisioner och krockar. Så det måste vi ändra på. Sedan så kan det finnas en nödvändighet att ändra inställningen för hur de här motorerna ska reagera eller agera. Vi ska titta på det nu, hur det går till. Inställningarna det gör jag då via min telefon och appen Loconet Decoder som jag har laddat ner på Google Play.
När jag öppnar den så kommer den att visa de dekodrar som jag har i mitt nätverk just nu. Och där finns det en dekoder som har adressen 35. Och det är den jag ska ändra på nu. Så att jag går in och då läser han in vad som finns på den dekodern. Och så finns det då en meny att välja på. Och jag går in här på allmän dekoderinformation. Och rullar neråt och där ser vi då dekoderns adress är 35. Vi ska ta och ändra den. För jag vill ha adresser på mina växlar mellan 101 och 199. Och då är det så här att den dekodern, den adressen den får, så kommer då första växeln att få exakt samma adress, följt av nästföljande adress. Så om jag till exempel ger den här dekoden adressen 111 och så sparar vi och så klickar vi på skriv för att skriva till datorn som sitter på kortet. Nu är det gjort. Då kommer alltså den första växeln ha adress 111, nästan 112, 113, 114, 115. För att dekodern ska behålla 111 som adress så måste vi återstarta den, bryta strömmen fram och tillbaka. Så jag gör det nu. Så. Och sen gör jag som så att jag tar och stänger appen och så startar jag igång den igen för att se om den hittar igen den med en ny adress. Ja, där ser jag en som heter 111 och det är ju den här dekodern. Så jag läser in igen. Nu finns det ju en massa saker jag skulle kunna göra inställningar på här. Men i det här skedet då vill jag bara göra en liten grundinställning för servo. Så det kan jag göra nu. Alla 5 servomotorerna kan man ju justera individuellt. Vi går in på servo 1 och tittar vilken förinställning det är. Här står det då minsta vinkel, största vinkel, hastighet och sen finns det en hel del annat nedanför. Det här kanske inte säger så speciellt mycket. Det är egentligen det bästa, det är om man ansluter en servomotor för att titta egentligen vad det här innebär. Och det ska vi göra nu. Jag tar och sätter den här servomotorn på servomotor 1. Och genast så förflyttades servomotorarmen en aning och ställde sig i en vinkel. Och det är ju en av de här vinklarna helt enkelt som bestämmer den här servomotorarmen. Som ni såg kanske så hade jag också kopplat in en knapp. Och den här knappen den ska jag då använda för att ändra växelläge eller motorläge. Så jag gör det. Det där blir ju alldeles för stor vinkel för en vanlig växel. Det kommer ju innebära att växeltungan kommer att pressas på varje sida och en stor risk är då att den kommer att pressas mer än vad den här armen tillåter och i slutningen så kanske motorn till och med blir bränd av det. Det är anledningen till varför vi ska ändra inställningen här nu så att vi utgår ifrån en något mindre vinkel. Om man tänker sig då att om armen står längst upp så det motsvarar det ungefär 90 grader. Då skulle vi kunna göra som så att vi ändrar den här 40 till 80 istället. Det innebär att det blir 10 grader upp till 90. Och sen så ändrar vi den här också ifrån 140 till 100. Och sen så ändrar vi hastigheten lite grann också. Jag vill att den ska gå lite långsammare. Så att då ändrar vi till 20. Och så tar vi och skriver det till den här datorn som sitter på kortet. Så. Nu ställer den här sig i mitten. Och om vi tar och testar den här. Ja, det är ju så att den här vinkeln
100. Den kanske ska vara lite mer. Så vi tar och ändrar den till 110. Skriv. Då ska vi testa den här och ändra den till 70. Det där kanske är lagom till att börja med. 70-110 passar bra med den här grundvinkeln som jag hade på den här servomotorn. Den här inställningen den gör jag även på servo 2, servo 3 och servo 4 och servo 5. Så att vi har ungefär samma grundinställning för samtliga servomotorer. Nu har jag kopplat in min servodekoder. Alla 4 växelmotorerna är anslutna. Jag har alltså då en växeldekoderutgång över till senare bruk. Sen har jag kopplat till också 4 knappar här för att testa de här växlarna. Nu testar jag växel nummer 1. Det är den här. Ja, den har jag redan justerat nu. Så att nu går den emot väldigt fint. Den går alltså inte längre eller kortare än vad den ska. Då tar vi och testar växel nummer 2. Oj, den gick bara till halva sträckan. Det skulle behöva vara längre ditåt. Så då tar jag och går in på servo nummer 2 och ändrar här, för jag hade ett värde på 100 här. Det kanske inte är så bra. Jag provar värdet 90. Jag sa ju förut att mitt 90 var mitt upp, men det beror ju också på lite grann hur den sitter monterad under. Sparar vi. Och så skriver vi. Nu gick han ända emot. Så nu funkar det. Så likadant med den. Ja, den går också emot. Och sen har vi slutligen en till och det är den här borta. Bra. Som du kan se så har jag också kopplat in en extern 5 volt. Jag har plockat bort 2 stycken byglar här så att strömförsörjningen i kortet kommer komma via de här kablarna. Sen har jag också kopplat in de kablarna som kommer från växelhjärtarna in här till den här skruvplinten. Och sen har jag då spårströmmen in här på den här plinten. Det som kommer att hända det är ju att varje gång en växel lägger om så slår ett relä till och så kommer då den här utgången att byta polaritet. Så att den hämtar ju polariteten ifrån de här 2 och så växlar den. Så att, och jag har kopplat alltså då så att det här är då växel nummer 1, alltså det vill säga hjärtat, det här är nummer 1, det här hjärtat är nummer 2 och det här hjärtat 3 och det här 4. Jag har nu installerat växeldekodern och sen har jag anslutit 4 stycken knappar tillfälligt så jag kan växla de här 4 växlarna. Det jag ska göra nu är att mäta så att jag har rätt polaritet på hjärtarna beroende på vilka växellägen det är. Och då börjar jag först här borta på växel nummer 1. Och där ser jag nu att nu är den ju lagd i sidoläge. Det innebär det att om jag mäter här emellan nu, hjärtat och ytterrälen, då ska det bli utslag. Och det blir det. Men däremot så ska det inte bli något utslag om man mäter här och där, för det ska vara samma polaritet. Stämmer bra det. Jag tar och växlar. Och nu ska det inte vara något utslag. Perfekt. Men här ska det däremot vara ett utslag. Jag provar likadant på varje växel. Provar här. Där blir inget utslag. Och det är för att den här växeln ligger i sidoläge. Men här är det utslag. Om jag tar och lägger om den här växeln. Nu ligger den i rakläge och nu ska det vara spänning.
Om du är lite observant så ser du att jag har ställt multimetern på AC här, alltså det vill säga växelspänning istället för att mäta DC, och det är för att det är pulserande likspänning. Och då det här gamla mätinstrumentet, alltså svårt att mäta effektivvärde på likspänning, men kan då i alla fall mäta på AC-området. Om det skulle vara så att det vore fel nu, att det är fel polaritet på hjärtanet, då kan man nämligen göra som så, istället för att byta plats på kablarna här, så kan man göra det här mjukvarumässigt genom att man går in på det här programmet igen. Så går man in till exempel på servo 1 och här nere så kan man då välja helt enkelt polarisering, och just nu så är det normalt inställt, men skulle det vara som så att det är omkastat här som sagt, då skulle jag behöva ändra här, och så ändrar jag till motsatt istället. Bara skriv. Så, det här var ju då servo nummer 1 som jag ändrade, och jag ska ta och växla fram och tillbaka, så där. Det innebär då att nu ligger den i rakläge, och då borde det vara spänning här emellan. Det är det ju inte, utan nu är det spänning här emellan istället. Alltså precis motsatt vad det ska vara. Så att vad jag måste göra, det är att jag går hit igen, och så tar jag och ändrar till normal igen. Och nu ligger den i sidoläge, och nu har jag ström, men jag har ingen ström i rakläget, utan vad jag måste göra, det är att ändra till rakläge. Så. Ja, som jag sa inledningsvis så kommer jag inte hinna med det här med vändslingeautomatiken vid den här delen, utan vi tillägnar hela avsnittet november till det. Och då kommer jag att installera blockdekodrar. Jag kommer att nyttja växeldekodarna för den här vändslingeautomatiken. Och sen är lite annan elektronik och inställningar som ska göras. Sensorer som ska vara på plats och så vidare. Men det tar vi då i novemberavsnittet. Ha det så bra så länge.